Hello and welcome, viewer. I am Jakob Hack. This is the Sound Test Room Hack Attack, and you're about to take part of an interview that I made with Johan Sundhage from Klevgren. It's a Stockholm-based production company run by musicians, filmmakers and developers. Klevgren consists of 6 good-looking chaps in their 30s, and these guys, they make apps. But if you think that's the only thing they do, you're wrong. Klevgren has some really big customers. Among those are World Childhood Foundation, Swedish Television, MTV. Now we're speaking Swedish throughout the interview, so don't forget to turn on the subtitles. Johan Sundhage. He's a programmer, happy husband and father of 2. I'll be asking him questions like, do you think iOS devices are toys if they're gonna create something else other than FX-based apps? What the future of Klevgren might look like when it comes to iOS apps? Without further ado, first question. Are iOS devices toys? Vi snackar om det en del faktiskt här. Sitter professionella musikproducenter och gör grejer på sina plattor? Frågetecken. Liksom. Eller det har vi diskuterat. Vi är ju musikproducenter här också. Och vi sitter och gör skisser sådär liksom än så länge. Det är liksom, det är grymt liksom att kunna... Man får en idé, man kan liksom få ner den i något program eller i någon app. Liksom, smidigt. Det är, jag vet inte, det är någonstans mitt emellan och det är vad man gör det till. Jag tror att den äldre generationen musikproducenter är lite rädda för att använda plattan. De sitter i Pro Tools, Logic, Cubase eller någonting. Jag är ju sån lite själv faktiskt. Jag sitter i Logic för det kan jag så bra och jag har allt som jag vill ha där. Och jag, ja. Sen man har ju kollat på till exempel Cubasis och Aria heter det va? Andra, de är ju kompetenta program liksom. Det funkar och det är bra. Det är ingen som säger att det går inte att göra riktig musik här i. Eller det är klart det går liksom. Varför började du koda? Varför började du med sånt? Jag var en datanörd när jag var liten. Jag hade Commodore 64 och Amiga. Programmerade assembler på Amiga och gjorde demos. Men det var ju som i första hand som musiker som gjorde moduler, liksom, tracker. Sagacity hette grupp. Där var jag med längst och vi gjorde lite halvstora produktioner. Sen åkte man på Copypartyn, hette det på den tiden. Och höll på, det var i Finland några gånger, vet jag. The Assembly tror jag det kallades. Vad gjorde man där? Nej, med sin dator, så satt man där och pillade på den. Några dygn, så åkte man hem. Vad kul, och 16 eller någonting. Vad för slags musik är du intresserad av? Ja, det är rätt blandat. Men... Vad växte du upp med? Vad hörde du hemma? Pop. Det var från morsan och farsan var det som Bob Dylan och det där köret. Nationalteatern och Bob Dylan. Sån här, hippiemusik som man kunna säga. Men sen när jag var hårdrockare först och sen var jag syntare. Men sen när jag var på tonåren började jag lyssna på jazz. Då var det Fusion, Weather Report, Jaco Pastorius och hela den här vägen. Och då spelade jag mycket med så jag ville bli jazzpianist. Sen var det R&B ett tag, början på 2000-talet. Det var bara på prodda R&B gjorde det. Ja, sån. Jag lyssnar mycket på Brad Meldon nu för tiden, en pianist. Den musiken jag gör nu, det är ju nästan bara beställningsgrejer för reklamfilm och sådär. Och då gör man ju det kunden vill ha väldigt mycket. Det blir väldigt blandat. Det är alltid från elektronika till bossa nova. Liksom. Det är helt beroende på vad det är för film. Du har tidigare jobbat i studio. Logic har du använt mycket. Vad är ditt favoritinstrument i Logic? Ja, XS24. Efter jag gick ut i gymnasiet så... Eller till och med innan när jag gick på gymnasiet så hängde jag mycket i en inspelningsstudio som fanns rätt nära där jag bodde. Rogin, musikproduktion. Mycket jazz och sånt som spelas in där. Och jag började jobba där som tekniker och lite sådär allt i allo strax efter gymnasiet. Och då var det väl en fullfjäder midi-studio fast med en rullbandare också, 16 kanaler. Som var synkad via center. Men där uppgraderar vi oss hela tiden. Och vi jobbar mer och mer ihop, vi som
satt där liksom. Så när Logic Audio kom så följde X24 med. Och då började vi göra instrument. Ja, vi byggde samplinstrument helt enkelt. Det var någon på slutet på 90-talet. Det biblioteket, det har liksom byggts vidare på tills det gör fortfarande. Det är väldigt många instrument. Eller det är instrument som man själv tycker om. Det är mitt sound finns där i liksom, när jag proddar musik för en film eller någonting, skriver för något sådär. Varför just effektappar? Varför inte syntar eller trummaskiner eller... Det är kul med effektappar. Det börjar ju med den här Scorchit. Jag skulle bygga en annan effekt till ett helt annat ramverk. Vi har något som heter Audio Cue också. Där det ingår en del DSP. Som inte är någon iOS-app eller sånt där. Det är ett musikramverk för adaptiv och interaktiv musik. Men jag kommer inte ihåg vad jag skulle göra. Jag skulle börja bygga någonting. Och så blev det liksom fel. Det lät helt galet fel. Jag tänkte fel. Jag kom på en idé. För där finns också stöd för effekter. Man kan använda liksom realtidseffekter. Och så tyckte jag det lät coolt. Liksom. Så satt jag och snackade om det. Men vi bygger en effekt av det. Liksom. En riktig, jag tror vi tänkte för desktop, en audio unit liksom, för Mac. Och så satt vi igång. Men vi gör det bra sådär. Vi går in för det. Det liksom var ingen bara för skoj verkligen. Så vi satte igång. Och så blev det Scorchit då. Det är själva dist-algoritmen som jag råkade misstag göra. Det är ett fel från början. Men du kommer inte ihåg vad det var det skulle vara från början alltså, som du började? Jag tror det var någon tanke på en pitch shifter faktiskt. Som var på ett väldigt... Jag förstod att det skulle låta väldigt konstigt, men inte att det skulle låta som det gjorde. Sen gjorde vi en multibandsvariant av det. För det tänkte vi att det var coolt. Eller ja, då blev det liksom användbart också. Och så då fick vi blodad tand verkligen. Tyckte det var så jäkla roligt. Och så togs den emot jättebra. Det var lite buggar i första versionen. Så här, strula med det ena och andra. Så jag uppdaterade den lite. Men det var ju, folk tyckte verkligen om den. Och vi testade den på lite såna här popartister eller popproducenter och sådär. Och alla tyckte att fan, den är ju cool, det är ju bra. Vad programmerar du i? Vad utvecklar du i? Vad använder du för verktyg, språk? Nästan bara Xcode och audioutveckling, så att säga, DSP. Då är det C++ och C. Design och sånt, då är det Objective-C. Jag har inte använt Swift alls än faktiskt. Varför har du inte använt Swift? Nej, det är bara att jag inte har orkat lära mig det helt enkelt. Sen gillar jag faktiskt Objective-C väldigt mycket. Jag kan koda utan att behöva tänka. Så jag tänkte mest på hur dina appar ser ut. Alltså är det du själv som har byggt de här apparna eller någon annan? Nej, det är inte jag själv. Design är inte jag. Jag har ju bara programmerat egentligen. Och sen själva hur en knapp ska fungera. Det har vi väl kommit överens om tillsammans väldigt mycket. Att vi har testat lite varianter och sen har vi kommit fram till att den här nobben, det blir bäst om man drar upp och ner och den ska accelerera så här mycket. Man drar i den liksom. Looken och utseendet så, det är Daniel här som har gjort. Han gör sånt. Alltså har ni andra något att säga i det liksom? Får ni bestämma hur den ska se ut? Alla tycker hela tiden här. Alla åsikter om allt hela tiden. Jag tycker väldigt mycket. Det är dels att det där går inte askrångligt att göra. Är det värt det? Ja, säger han. Då får man göra ändå. Men det är väl han som har sista ordet när det kommer till utseende, design och färger och så vidare. Alla era effekter, det är ju 4 effekter nu. Det är reverb, det är svep, det är Scorchit och band delay. De är ju kombinationer av, alltså det är ju flera än en effekt i varje effekt. Varför har ni liksom valt att bygga dem på det sättet? Varför gjorde ni inte ett rent bara delay till exempel? Eller en ren flanger? Varför kombinationerna? Det finns flera anledningar. En anledning som egentligen inte var första anledningen tror jag, det är att på en iPad är det krångligt att dela upp det till flera olika appar skulle det bli då egentligen. Då måste man zappa mellan, här får man allt framför sig i en vy liksom. Vandelay, den är ett exempel på ett hopakok och grejer egentligen. Anledningen till att vi byggde den var att ibland så lägger jag upp
den setupen i typ Logic till exempel. Att jag splittar upp en signal i flera frekvensband, lägger 3 olika delayer och så vidare och så vidare. Det arbetsflödet är helt jobbigt bara liksom, att göra. Det är väldigt schysst att ha det i en app där man gör allt på en gång och du kommer åt allting väldigt snabbt. Du kan ändra och dra i grejer och ja. Så det är väl arbetsflödet ska bli så smidigt som möjligt. Samma sak gäller ju Squashit också. Man skulle kunna ta en signal, splitta upp i 3 frekvensband och lägga olika mycket dist på ett frekvensband. Men dels på en iPad så skulle det bli krångligt tror jag. Ja, det skulle bli rörigt. Det är bättre att ha allt i ett interface på en gång. Finns det någon fördel med att trycka ihop och bunta ihop dem på det här sättet, effekterna? Eller är det en nackdel när det gäller just processing power? Ja, det tror jag man sparar processing power på. Så det skulle kosta mer att ha flera olika appar? Ja, för då måste du ha appar igång. Det är nya processer. Liksom en app är en process. I det här fallet så sker ju allting i en och samma process. Vilket innebär att det blir mindre skyfflande av data. Liksom. Som det funkar nu med Interrupt Audio till exempel. Du kan ju bara ha en nod av ett delay igång samtidigt. Du kan ju inte ha 2 Squashit igång och göra 2 olika saker samtidigt. Squashit-grejen skulle man inte kunna bygga genom att ha en dist-app och en EQ-app liksom, och sen ha flera. Det går bara en instans av varje app igång åt gången. Så vet ni hur många procent liksom era till exempel Vandelay tar av processerna? Det går att kolla liksom. Det är ju lätt att ur utvecklarens perspektiv att mäta det liksom, hur mycket av den totala CPU-kraften det tar. Ligger ni lågt eller ligger ni högt? Reverb ligger högt, men det varnar vi för till och med på App Store att den drar extremt mycket CPU. Och det är bara så det är. Jag tror det går inte att optimera den ner, det är hela upplägget. Att man kan göra det man kan göra med reverb gör att den drar mycket CPU helt enkelt. Men de andra drar inte speciellt mycket CPU. Det ligger lågt, de är rätt snåla faktiskt. För att kunna veta om en app funkar på en viss enhetsmodell så måste ni ha den för att kunna testa det själva. Det är alltså så. Ni kan liksom inte emulera en situation liksom på någon... Nej, problemet är... Vi kan ju emulera det mesta. Men just Interrupt Audio, det stöds inte... Det kan vi inte emulera i en mjukvaruversion av en iPad. För att då måste du ha en annan app. En Interrupt Audio host, typ Cubasis eller något GarageBand till exempel. Och då går det inte att emulera det. Det är inte så farligt. På Android är det ju 7 resor värre. För där är det så otroligt många olika devices. Det finns ju liksom hur många olika sorter som helst med olika upplösningar, olika hårdvara inuti och så vidare och så vidare och så vidare. Så det är ju nästan omöjligt, eller det är omöjligt att testa alla kombinationerna. Vilken av apparna är det mest överlag, alltså när det gäller hela paketet, utseende, GUI:n, just vad den gör, hur den funkar. Vilken är du mest stolt över? Oj, vad svårt. Alltså jag måste säga, jag tror Vandelay är den jag tycker känns mest gjuten liksom. Den känns helt klar på något vis, eller det. Men det är nog inte den jag använder mest själv egentligen. Det är den jag använder mest i Squashit faktiskt. Tror ni att ni kommer ge er på syntar och trummaskiner och annat också? Jag kan säga att vi har en synt på gång som är i princip klar. Vi har inte ens gått in i någon sorts betatestningsstadie, så det är ett tag innan den kommer släppas. Men den kommer att släppas. Vi tror att vi skulle kunna på sikt leva på att göra det här. Vi kör på. Så när du säger på sikt, just nu så går det går inte runt med appar? Nej, det gör det inte. Varför? Nej, vi säljer inte tillräckligt många. Hur många appar skulle man behöva sälja för att Klevgren skulle gå runt på det? Om det var en? Det vet inte jag på rak arm. Betydligt fler. Jag tror ju målgruppen är så liten för speciellt iOS-effektappar. Det är väldigt få som använder det. Jag tror ingen kan gå runt på enbart göra det nästan. Bortsett från era egna appar, om du fick välja liksom appar som någon annan har tillverkat,
Finns det några appar som du tycker speciellt mycket om? Jag laddade ner Cubasis för inte länge sedan. Ja, jag blev faktiskt impad. Men även Oria. Det är en galet välgjord app. Det här är ju DAS. Ja. Och, om vi pratar syntar. Nej. Trummaskiner. Nej. Effekter. Jag måste säga Jonathan Liljedahl, han gör ju bra grejer. Hans har jag faktiskt. AFX-effekterna. Det är kul. Bra. Det är väldigt många nu inom iOS musik-communityn som tänker att om Apple fortsätter göra som de gör, tvingar folk till att uppgradera alla de här sakerna som gör att det känns lite negativt att använda just Apples produkter. Tror du att folk kommer att välja Android? Finns det någon fördel med den plattformen att programmera på? Hela Androids ljudrenderingssystem är ju inget bra. Det är latency och det finns ju inget som liknar Interrupt Audio på Android till exempel. Audiobus bygger på det också, att man liksom kan routa mellan appar. Ja, och det finns inga pluginsystem vad jag vet, eller sådär, som man liksom kan kombinera. Så varje app blir en egen liten ö mer eller mindre. Man kan ju exportera och importera filer då, fram och tillbaka. Men det är såklart, det skulle gå säkert att konstruera något som påminner om audiobussen och sånt där, men jag tror ingen vågar det. Och så dessutom det här med latency, det är ett problem. Gör den synt och du trycker på spela ljudet så dröjer det en halv sekund innan ljudet låter. Det blir inte så kul då liksom. Ser du en framtid för musiker när det gäller Apple devices? Ja, det är ju sånt man inte kan veta såklart. Men jag tror att hela Interrupt Audio-grejen, eller jag hoppas, tror är fel ord för att jag vet inte. Men jag hoppas att de vidareutvecklar en del. För det är vissa features man skulle vilja ha i Interrupt Audio. Som vad? Att man kan skicka runt metadata. Att kunna skicka med som automation till exempel. Att det finns protokoll för att en effektapp, den ska kunna berätta för hosten att jag har den här och den här och den här parametern som hosten ska kunna ändra. Till exempel gain eller vilken frekvens någonting ska vara på. Något sånt där. Så man skulle kunna bygga effekter som påminner mer om vanliga till exempel audio units. Där det finns parametrar som man kan automatisera och ändra i realtid ifrån hosten. Det hade varit bra, för att då är det inga problem heller med att skapa presets som hosten håller reda på och kan öppna och spara hur som helst liksom och så där. Det finns ju egentligen inte just nu, vilket blir krångligt liksom. Om man har två olika projekt, två olika låtar igång samtidigt och så ska zappa mellan dem. Audiobus har ju sina states och sådär. Interrupt Audio stödjer ju inte sånt av sig självt liksom. Vidareutveckla det skulle vara, om Apple fick för sig att göra det, skulle det behövas verkligen. This interview is about to end. I only had one question left for Johan. Future of Klevgren? ? Vi växlar upp lite nu här förmodligen. Så vi kan se mycket nytt både till andra plattformar och iOS? Ja, allt nytt vi gör kommer att komma till iOS. Vi kör iOS first liksom. Det är först iOS därför att det är mest jobb faktiskt. Man behöver ta hand om lite mer. Man behöver ta hand om presets, man behöver ta hand om midi-inställningar för syntar och så vidare liksom. Som planerat tur i alla fall. Då är det iOS first och sen när den är klar och kommer i beta, då sätter vi igång plugin, eller desktop-plugin. Några släpp är vi säkra på. Sen förhoppningsvis så drar vi igång rejält framåt vår, höst. Och då blir det ännu mer. Jag tackar för att du har varit med och gjort den här intervjun med mig. Och jag tänkte jag ska komma runt så att de får se mig. Ja, det är klart också. Hello hackers. So this is Johan Sundhage and I'm Jakob Hack, your host. And I'll see you somewhere on the web. Bye. Bye.